stan sen över, kan du synge? Jag vill sjunga om en man, en som kom från Helgeland och som kallar sig Gud fader världens skaper. Han sa skynda gå och kom hit, jag vill sjunga en liten bit, för nu känner jag att jag föll mig som en taper. Som dock allesammen vet, skaper kun fullkommenhet, varför föll jag mig så nedbrutt och mest modig? Det är ingen slik som jag, men nu tar jag lite på väg, för det händer något som jag syns är snodig. Först jag skapte en mandarin och han var så kvit och fin, men han krävde mig för 100 000 slava. Ja, jag gav han som han bad, men jag inrömmer vart glad, och den dagen efter bar han ut i grava. Nästa gång så tänkte svart kvinnfolk, men hon jagar kvart modig manfolk som försökt sig ut i tean. Och då sa jag åt mig själv, du ska bära inte vörd och la folk som inte själv kan laga klean. Så försökte jag en gång till och då vart det tytespel, för då har jag lagat en som var min like. Ja, det är ju fullt bevisst att en man kallt Jesus Krist var med knull med en oskyldig jödepike. Ärligt talat så fick jag nog, jag förlot en dumme flock och for benes till mitt land i snö och kulde. Och för att få vara i fred, ja, så ropade jag dit ned, icke glöm att göra bonden sa det fulle. Och så gick det 1000 år, men så hände en vår att det såg något som kom drivande i skyen. Jag såg knappt kvar han såg, för som skum på havet såg satt ett kvinnfolk som kom från den stora byen. Hon har kommit med en båt och hon var så stekig kåt att hon ropade sig mig, är det ingen manna? Jag sa, är det ingen man, jag ska göra så gott jag kan, och då sa hon, vill du vänligst ge mig hanna? Ja, så vart hon ju med barn och hon skrek din tyte fan, du har knullat mig på tjucken med din fänger. Jag sa, som jag hör dem gärna, nu tror jag är lite fär, för jag följer inte att jag älskar längre. Och så gick det nog ett tid, den var där som är mig, och så lurade jag mig dit och gjorde mig främmen. Men det jäntade där och sa, nej, nu vart jag kämpeglad, du är far min, ja, du hör det straff på stämmen. Jag har längsel i min själ, jag vill ha min arv och del, du ska lära mig vad du helt för rätt och riktig. Jag sa, skap du dig en man och du är förnöjd med han, har du rätt till att bestämma vad som är viktig. Och så lagar hon och härk, men för hon ett mästerverk, det har kämpesnött och nästan inte gärna. Hon sa, Grett han är inte fin, men han är för evig min, och med tia ska jag göra han till en stjärne. Och kjøssa mig och ta och sa, kjære far, takk ska du ha, nu går vi to för att laga oss lite løkke. Men hvis vala ho är dit, kan du en gång du har till med få ett helt ubrukbart lite stökke. Och så rydda dem en plats, du har fjøs och ute dass, och för övrig var det inte tunt att gleden. De har glömt hva de var för, de tror att de aldrig dör, och nu hör de dem är begynt att kalla sig Eden. Så här går det runt omkring och säger upplys mig en ting, kan jag inte veta bättre än sin skapel. Ja, jag finner väl svar till slut, det var gott att få det ut, för idag är min datters etterapel. Vad kallade du sangen du har lagat? För denna har du diktat eller författat? Den diktade till Liv Heidi Hoben sin 50-årsdag. Ja, och den kallas? Den kallas Trossamfunnet Frihetsbevægelsens Bibel, eller Gud lærer menneskene musikkterapi. Flott. Tack ska du ha, Synnøve. Hjärtligt.